Tjena! Just det, jag skulle visa nya transportbilar. Här har du bilen, en Transporter T6, 150 hästkrafter, automatlåda från endast 2487 kronor i månaden. Bilen är mycket bra utrustad. Nu när vintern kommer så finns det värmare med tider och fjärrkontroll. Det finns även värmare bak i skåpet. Du har LED-belysning, parkeringssensorer bak, dragkrok, den är nerlackad och snygga aluminiumfälgar. Det är inklädda väggar, inklädd tak och trägolv i skåpet. Om vi tittar in i bilen så är den utrustad med multifunktionsratt i läder. Den är utrustad med farthållare, den är utrustad med multimediasystem och App Connect och Bluetooth. För att få trygghet och koll på din ekonomi så teckna vår service- och underhållsavtal från 1 och 10 kronor milen. Häng med så kollar vi mer.